Idag så var alltså Alliansens partiledare på Hertig Johans torg här i Skövde. Solen sken och alla var där som skulle vara där. Det var en god stämning och det bjöds på kaffe och uppmuntrande tal hördes från scenen där partiledarna hade samlats för att träffa Skövdeborna. Nu har valrörelsen verkligen kommit igång och det känns jättekul. Jag hoppas att du har lust att vara med och hjälpa till. Du behövs här i Skövde. Hör av dig till oss i Folkpartiet. Du hittar oss enklast på www.folkpartiet.se/skovde. Vi hörs. Hej!